Då är vi i restaurang Pegasus där vi ska dela ut Agria och Åbys hästägarföreningspris i januari månad. Och i januari, Anders Jonsén som har sällskap Stig Fredriksson från hästägarföreningen, har det gått till? Det gick till italienska hästägare denna gången som har hästar i träning hos Juri och Bejo. Vilken är den bästa hästen? Ja, de har 4 stycken rätt bra hästar. Du kan svaret. Ja, jag kan tänka mig att de har varit lite på game med Leicester. Han var ju rätt upp till näst senast och ska väl ut i veckan igen. Hur går det till här, Åbys hästägarföreningspris och Agrias? Vad är det för kriterier som finns? Vad det var för kriterier är ju det att det ska vara en häst som är tränad på Åbytravet av en Åbytränare då, och den ska vara vinstrikast för den månaden. Då får de vårat fina priser som hästägarföreningen och Åby har skapat gemensamt här för att främja lite hästägandet på Åby. Och de som vann i januari var stall Ucci Riccitelli. Säger man ett då, Juri Torja som är med och tränar Leicester. Ja, faktiskt. Det är en fin häst. Varför inte Ucci Riccitelli här? Tyvärr, de har sitt jobb att sköta i Italien. Och det var meningen en av de killarna skulle komma hit, men han fick lite andra hinder att då blir det, jag får ta emot priset istället för dem. Hur stor skillnad är det på äga häst i Italien och i Sverige? Ja, det dagsläget är ganska stor skillnad där, för transport i Italien det är stor kris. Att, det är kanske lättare på något sätt och vis, och i alla fall om hästarna springer in bängarna kommer få ut alla utbetalt här i Sverige. Varför tror du stall Ucci Riccitelli tycker det är så kul att ha en travest? Ja, de har över 100 hästar några år tillbaka och dagsläget äger de 50 hästar. Och tack vare att transporten i Italien fungerar inte bra, då de vill de flytta hit hästarna, och de kommer säkert att flytta flera hästar framöver. Att vi får säga att de har många fina hästar, andra hästarna hemma med. Stallucci Riccitelli är alltså Agrias och Åbys hästägarföreningspristagare under januari månad.